Hej, jag heter Ann-Katrin Dunker och äger och driver Dunkers gårdsdelikatesser som ligger på Nygatan 35 i Gävle. Jag jobbar med svenska produkter och har ett brett sortiment av svenska dessertostar av alla sorter. Jag jobbar också med lite vilt som jag har i frysen. Och sen har jag lite olika tillbehör till ostarna framförallt i form av marmelader och lite bröd. Om vi har haft utländska gäster, om en fransman kommer på besök hit, så har vi hellre lagt en varor och köpt franska ostar för att visa att vi minsann har kunskap om att det finns fina ostar i Frankrike. Det finns inte en fransman som skulle drömma om tanken att servera importerad ostar för en utlänning. Det kan ju hända att de har haft det där och så har pigorna där nopsat med sig någon liten planta och så har man planterat det hemma och så har det spridits av grannfrun fått också. Så har man spridit det här. Och det tror jag, alltså där tror jag verkligen att pigorna har haft en stor betydelse. Jag hade redan när jag kom in plan B. Jag tänkte jag ska inte bli bitter. För man kan bli borttagen av sina egna. Eller som i det här fallet man röstas bort av väljarna. Och då kan man inte, många blev ju så bittra. Och mitt liv är inte, det är inte värt att gå och vara bitter över saker som händer. Utan då måste man hitta någonting annat. Och då hade jag känslan av att då måste jag jobba med någonting med mat. Det är ju tufft för man får ju börja om igen, ja. I princip. Men Sandviken har inget alternativ? Nej, det är inget alternativ. Det är för litet och dessutom så är jag märkt. Det finns människor som inte skulle gå in till mig tack vare att jag är moderat. Ganska nära kring, men... Ja. Är det någon tanke? Nej, alltså jag vill ha ostar som är goda och som är bra. Som har kvalitet. För det finns ju, det är många som har kommit upp, men det är ju inte alla som ändå har nått upp i kvaliteten. För ibland är det ju så också att du hittar inte kanske alldeles här i närheten. Jag menar, om man skulle ha bara lokalproducerat skulle det ju bli ingenting i ostväg. Nej, precis. Ja, vad som helst. Äter mycket grönt. Blandat med mycket örter och sen är jag i all äter kött och fisk och äter naturligtvis en eller annan ostbit. Det finns ju i den ekonomi som föder ett land och det är väldigt viktigt, man möter vardagsmänniskor. Och det är minst lika viktigt som att leva uppe i en högre nivå, vara bankchef eller någonting sånt där. Att det blir en blandning utav synpunkter på det. Det är en trend att folk vill inte ha plast. Man vill kunna prova, och jag vill ju att alla som köper ost här ska prova. Och så kanske man inte vill ha med den lite. Det kommer ju in människor som är ensamma hit och de säger ja, de beklagar men de vill inte ha så stor bit. Nej, men se, här kan man få köpa så lite man vill.